Peter Hägg. Peter Hägg har under nästan 20 år vidareutvecklat familjeföretaget Somas Instrument AB. Somas, det vill säga sliperi och mekaniska arbeten i Säffle. Under de här 20 åren så har antalet anställda mer än fördubblats och omsättningen mångdubblats. Det startades av farfar för besticktillverkning. Pappa ändrade inriktning till ventiler för processindustrin, det vill säga för cellulosa och pappersbruken som låg i vattendragen i Värmland. Numera så tillverkas bland annat ventiler till shippingindustrin och ång- och gasturbiner på en internationell marknad. Bolaget har idag över 300 miljoner i omsättning. Antalet anställda i Sverige är 125 och så finns det då några i utlandsetableringar i Norge, Frankrike och Kina. Vad betyder det att få en sån här utmärkelse? Ja, det betyder mycket att få en erkänsla och ett gensvar för det arbete som jag och hela företaget lägger ner. För jag ser det som en erkänsla för alla kollegor på arbetet också. Så att, jättestort är det. Du driver ett företag som har funnits generationer i din familj. Är det någon skillnad hur man ser på sitt entreprenörskap då, tror du, jämfört med en grundare? Ja, det kan jag inte svara på eftersom jag är tredje generationen, men det är ett stort ansvar att fortsätta den stafettlöpningen som började för ett antal år sedan. Så att, det är ett stort ansvar. Och nu så ska vi ha en liten fanfar för alla våra medaljörer och ge dem sen efter det en stor applåd.